Kändisparet Jesper och Mia Parnevik tycker om att skoja med varandra. Ja, nu får golfproffset sina följare att skratta med den här bilden på sin fru. I inlägget syns Mia Parnevik med en ansiktsmask bredvid en bild på den fiktiva mördaren från skräckfilmen Fredag den 13. Jesper Parnevik skriver i bildtexten att han inte kan sova efter att Mia tagit på sig masken. Flera av tv-profilens fans kommenterar uppskattande och bilden har nu fått över 6 500 likes. Jesper och Mia Parnevik har länge varit öppna med sin relation för omvärlden både i sociala medier och på tv. Familjens egna serie har nu sänts i tre säsonger.